Hejsan! Tack för allt beröm för mina små Lattjo Lajban musikvideos. Nu har jag äntligen fått hem ett riktigt bra digitaltrumset. Jag har haft ett bra där uppe också som kanske passar från 6, 7, 8, 9, 10, 11 år så här. Men det här är ett fullstort med Deli för 5999 plus pallen en 500. Det här är stabilt byggt. Det funkar. Massor med olika trumset. Här hade vi klapp på ride-symbolen till exempel. Det här är en simulerad trummaskin som heter 909. Kan låta så här. Och sen hittar jag en jätteskoj sak här som heter Funkband. Så när jag spelar på bastrumman så kommer en baston också. Trumset power. Då var det riktigt stora trummor. En riktig bastrumma. De här enklare digitaltrumsetterna har jag bara som en liten kontakt. Men här är en riktig bastrumma med en riktig bastrumpedal. Det ser inte du där nu, men det är det. Och sen en speciell pedal för hi-haten då. Och det går att spela. Lyfta och höja precis som på en riktig hi-hat. No hands! Det finns massor med inbyggda finesser. Nu ska jag inte tråka ut dig. Det här tycker jag var ett lyft. Äntligen kan jag presentera ett bra digitaltrumset för dig som är fullväxt. Det har MIDI också så du kan programmera din dator eller trummaskin med om du vill. Och både USB och vanlig MIDI in och out. Kanon! Oj, där hamnade jag ur bild. Jag simmade ur bild. Trevlig fortsatt helg. Jag ska fortsätta och hålla på och plocka upp lite grejer här. Du, det är alltid tidsbokning. Helst via SMS 0708. 85, 75, 72. Välkomna då.